2009 så hade jag väl 8 månader cirka kvar. Det var ju så pass stor tumör. Det var ju 55 mm. Låg här. Och det var ju frågan. De var ju tänkt att göra operation. Och då fanns det en läkare i Sverige och 2 i Danmark. Ja, men det låg för nära. De skulle plocka bort lunga, lungsäck och bita hjärtsäcken. Och det låg för nära. Det var de sa att man skulle leva efteråt också. Det har väl alldeles rätt. Och tur var väl det att det inte blev en operation. Men det känns ju skönt om man skulle bli frisk. Och det höll jag på att bli. Nej, sen jag började med kinesisk medicin. Och jag inte haft den då har jag inte suttit här än. Det sista jag gjorde så var det en isotopröntgen för att se så att det inte sprider sig i skelettet. Och efter det och så när vi gick igenom det där så frågade ju vad han trodde om det och så säger han ju att ja, vi ska försöka förlänga livet på mig. Det var väl egentligen det enda svar som jag fick. När vi var till Kina, Petter och jag. Så frågade jag efteråt vad är det hon trodde. Det var en kvinnlig läkare. Hon trodde om det här. Ja, säger hon bara rätt upp och ner. Ja, så fort din kropp kommer i balans, då blir jag frisk. Gud vad skönt det kändes. Skulle jag få behandling i Östersund. Cellgiftbehandling. Och se om det hjälpte för att sen kunna operera det här. Och det gjorde jag ju nästan 6 månader. Jag var riktigt sjuk i 6 månader. Jag spydde i 6 månader. Jag trodde jag aldrig varit så dålig någon gång. Det var ju tungt cellgift jag fick. Och det hjälpte ju inte ett dugg. Så då letade jag igen. Då letar jag igen och man måste ju försöka hitta något annat. Och då hamnade jag ju i Kina, tack och lov. Och när de upptäckte min tumör i lungan då var den 55 mm. Och inom det vände efter att jag tagit kinesisk medicinen. Lite drygt ett halvår, då vände det och inom ett år drygt så då hade den gått ner till 6 mm. Vilket absolut inte skulle gå. Men det gjorde det. Då fick jag besked om att då var det ju sårskorpa kvar bara. Och det kändes ju jätteskönt. Någonting som jag tycker är jätteviktigt är att man får inte gå och lägga sig och dö. Det är ju hemskt lätt att gräva ner sig. Man mår så himla dåligt. Det är bättre att försöka göra någonting. Och det är ju för min del så har jag så hemskt mycket ogjort. Som jag vill göra. Och det tror jag säkert alla andra har också. Bara man vill. Som nu var så himla bra för många, många år sedan. Det var ju farligt. Det visste de ju inte. Men det var ju jättebra grejer. Och så här efterhand så är det ju klart att nu är det ju förbjudet. Och de ser ut som rymdmänniskor, de som sanerar det här. Det var ju aldrig frågan om förut. Det var ju tvärsom. Det jobb jag håller på med
30 år med att köra färg och sånt. Det har väl säkert funnits asbest där också. Och det kommer man ju i kontakt med. För det är ju sånt som att jag kan inte säga på rak arm att där har jag fått det och det. Men jag har ju varit i närheten av det i alla fall. Och tack och lov. Jag vill ju påstå att tack och lov med kinesmedicin så lever jag än idag. Annars skulle jag inte ha funnits till. Och mycket god vilja från mig själv också, självklart. Jag vill ju fortsätta leva. Men jag tror ju, eftersom jag håller på i 3000 år minst, så tror jag de kan det där. Om nu någon nära släkting eller nära vän skulle få det här, få cancer, så är det klart att jag skulle prova hjälpa till så mycket jag bara kan. Och det jag kan rekommendera, och det jag har varit med om, och som jag är stort tacksam över, och det är ju det här med Kina-medicin. Alternativmedicin finns säkert något annat också som kan vara bra. Men åk gärna till Kina. Jag skulle göra allt för att skicka iväg dem. Då följer jag med själv också, för det är helt underbart att åka dit. Världens bästa bemötande har man där.